Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Sapore. Ja, Marcus Weinstock, assisterande tränare i J20. Först och främst, hur har första tiden som tränare varit? Men det har väl flyttat bra tycker jag. Kom in bra i det redan från i somras här när det blev klart. Sen när väl sommaren rullar på med försäsongsträning, sommarträning, lära känna grabbar och allting sånt. Så, ja, det har väl kommit igång bra tycker jag. Gjort raketkarriär kan man ju säga inom tränaryrket. Knappt 2 månader i U16, sen upp till J20. Hur har det steget varit? Ja, men först och främst att man fick chansen här i U16 att börja en resa med dem här i 1,5 månad på is. Sen kom det väl en mer eller mindre en förfrågan eller önskemål om att de ville flytta upp mig till J20 som assisterande nu när vi har omorganiserat. Och det var väl en utmaning i sig, och det är väl någonting som jag gillar också, eftersom att det blir ju lite mer av en tävling än mer utbildning. Självklart är utbildning på J20 också, men det blir ju liksom närmare A-lagshockey som man har hållit på med största delen. Så att, ja, det är kul. Det är oerhört roligt att få jobba med yngre förmågor. Mm. Assisterande tränare som sagt, men du har även lite andra roller i klubben. Berätta hur din roll ser ut. Ja, jag har ju som roll J20. Assisterande till Oskar. Sen har jag även med på hockeyhögstadiet på Gumelius, hockeyprofilen som jag har 3 gånger i veckan. Och sen har jag även med på hockeygymnasiet med de andra då, på de resterande 2 dagarna. Tillsammans med Oskar basar över J20. Ni har startat serien nu, spelat 8 matcher, ligger 3 i tabellen. Hur har inledningen på säsongen varit? Men bra tycker jag. Det blev lite hackigt där i början. Jag kom in samma vecka som seriepremiären var. Men det blev lite hackigt där till en början eftersom att det var många träningsmatcher som hade ställts in. Det blev inte så många, så att nästan första helgen där, de första 2 blev nästan som träningsmatcher i sig också. Sen tycker jag väl att jag tuffade på bra. Vi var ju på en roadtrip där, tog en vinst mot Malmö, Stryk, Rögle, Växjö. Sen bra instabil insats mot Linköping borta. Sen tar vi 2 skalper i helgen mot Frölunda HV som är bra med sig i ryggen nu när vi går vidare. Och jag tycker det tuffar på bra. Även om det har varit hackigt för mig, så har det varit hackigt för grabbarna också. Med det som har hänt med Oskar, att han blev pappa. Vi har missat en hel del, så att det har varit jag och Lövdahl. Och sen har det varit även jag och Kalle Olsson någon match, så att det blev ganska hackigt. Men från och med nu ska vi tuffa på framåt i alla fall med den konstellationen som är tänkt. Så att ser spännande och intressant ut. Mm. Hur funkar samarbetet mellan dig och Oskar? Du har ju Lövdahl där också, ni som har kamperat ihop i många år och har klivit upp som ny utvecklingsansvarig. Men samarbetet mellan mig och Oskar fungerar bra tycker jag. Jag har coachat forwards, han coachar backarna. Jag har lite mer ansvar för offensiva delen och Oskar den defensiva. Sen självklart så pratar vi ihop oss en hel del om, vi ser väl hockey ungefär ganska så lika, så att Det är en ganska så bra mix. Sen har vi Lövdahl som kommer in och hjälper till och stöttar upp och kommer med sina tankar och idéer. Jag och Lövdahl har kamperat ihop här i alla år sedan som jag har varit här. Liksom. Och vi tänker hockey väldigt lika, både jag och Lövdahl och Kalle också. Vi ser hockey på likvärdigt sätt. Så att jag tycker det är en bra mix och en bra konstellation när Örebro Hockey har satt till för utvecklingen här för juniorer och yngre. Det har hänt otroligt mycket på juniorsidan om man tittar tillbaka bara några år. Vad kan du berätta lite om arbetet och hur ni jobbar i vardagen? Ja, men det har väl tagit steg för steg varje år tycker jag. Nu är vi ju, som man ska ta juniorutvecklingen som på Hågen då, på 2 av 3 dagar så är vi ju 5, kanske till och med 6 ledare på isen till grabbarna. Och det betyder ju att man får mer feedback, man kan få mer hjälpa dem mer i utvecklingen just på den individuella biten när det är just hockeygymnasiet. Sen har vi ju fystränat sin del också, så att det är många som kan vara med och hjälpa till och ge de bästa möjligheterna till att utvecklas och bli så bra hockeyspelare om de bara kan. Så att jag tycker det är oerhört kul och oerhört intressant att få jobba med de yngre och försöka lära dem och det man har gått igenom själv och få dem att förstå vad det är som krävs för att ta sig hela vägen. Vi är ändå 3 stycken som har spelat Allsvenskan, SHL och gott. Kalle var väl lite mer ungdomsstjärna än vad jag och Lövdahl var. Och vi har fått tag i en ganska så lång väg för att ta oss till SHL, men när vi väl har kommit dit så har vi gjort det bra. Så att, vi vet ju ändå vad som krävs och vad som
behövs för att ta sig dit. Mm. Match redan ikväll, Södertälje här hemma i Bern Arena. Jag vet att det är unga killar ni jobbar med, men är det någon i laget som har stuckit ut lite extra så här i början på säsongen? Ja, det är ju unga killar. Det gäller att vara påslagen varje dag för alla spelarna och att verkligen orka gå igenom det. Men några som har stuckit ut genom mängden är väl... Vi har ju en 04 i Leo Karlsson, första års J18. Är uppe och spelar med oss i J20 och har gjort det oerhört bra de här matcherna. Ser intressant och verkligen talangfull ut. Han har mycket hockey i sig och verkligen brinner för att bli bättre. Så att, hoppas att vi kan förädla honom och låta honom gå hela vägen. Simon Forsmark har sett stabil ut. 03 som ser intressant ut. Stor växt, bra teknik, bra skott. Finns oerhört mycket hockey i honom också. Det gäller bara att förstå att man måste tävla varje dag. Sen de äldre gardet har dragit bra lass här med Kalle Sjöberg, Gershwin och Theo och de här. De leder med exempel. Och det gäller att de yngre tar rygg på dem och verkligen förstår vad det är som krävs varje dag. Det är oerhört hårt jobb när det kommer till J20, J18 och hockeygymnasiet. Det är hög belastning, så det gäller att vara förberedd. Åldern i år för J20 är ju 01 och 02 år. Men i år har vi väl ett rekordungt J20 kan man väl säga. Hur viktigt är det ändå att ha den här mixen av lite yngre och lite äldre spelare? Ja, det är väl det jag får till med att det är ganska så ungt lag. Och det är klart att det är viktigt att ha kvar lite äldre som kan visa vägen och veta vad det är som krävs till match, till träning. Det som sker i vardagen liksom, med träningar. Att man kan inte ta en dag ledigt och tro att... Ja, men, jag behöver inte gå på max idag, utan du tävlar ju ändå mot att du ska sträva och komma upp i ett A-lag. Och då krävs det att utbilda sig och förbereda sig för vad som kommer ska längre fram. Och då är de äldre som får visa med exempel vad som krävs. Och det tycker jag att de gör varje dag. Du har en lång och fin spelarkarriär själv. Om du liksom, vad kan du bidra med, känner du lite extra till killarna? Men det är väl erfarenheten av att veta vad som krävs och vad som behövs göras och läggas in varje dag för att man ska ta sig hela vägen. Som jag sa, jag fick ju gå lite en längre väg också och spela en hel del år i Allsvenskan. Och det tog väl ganska lång tid för mig innan jag förstod vad som krävdes både off-ice och on-ice och även i vardagslivet för att lyckas och ta sig hela vägen till SHL. Det spelar ingen roll om du är mest talangfull på isen, om du inte sköter dig utanför med sömn och kost och återhämtning och hela den biten, då blir du ganska snabbt uppäten inifrån med kroppsligt sett. Så att, det är väl lite sådana bitar och man kan försöka få dem att förstå vad som att det gäller att äta, sova och träna hockey, som man så snyggt uttrycker sig, varje dag. Sen gäller det att lära sig det här med att koppla av på rätt lägen och rätt tidpunkt för att kunna fokusera om. Och det är väl sådana bitar vi försöker lära ut och försöker få dem att förstå att det krävs varje dag. Sen självklart ska vi skoja och ha roligt, men det gäller att välja lägena när man gör det också. Nu som tränare, vad har Marcus Weinstock för egna mål då med tränarkarriären? Oj, det är väl egentligen så gå så långt som möjligt där också. Det är väl det man vill någonstans och strävar efter och se hur långt man kan ta sig genom den här branschen. Sen får man väl se om något år om det är det här man vill göra eller man får börja om någon annanstans eller hitta på ett vanligt jobb. Men just nu så trivs jag oerhört bra här nere i Örebro och kommer nog alltid att trivas oerhört bra här i Örebro, det är jag utan tvekan om. Men självklart så vill man väl sträva så långt som möjligt också. Så får vi väl se vart vägen leder den. Men nu trivs jag oerhört bra här och får hjälpa J20-spelare och J18 och till och med 7-er, 8-er och 9-er på hockeyhögstadiet för att förstå och försöka få dem att förstå vad som krävs också. Härligt Marcus, vi är jätteglada att ha dig kvar här i klubben och stort lycka till i din nya roll. Tack så mycket.